är det egentligen med Guds tro och skepticism? Är de kompatibla? Det kanske är frestande att tro det eftersom det finns många vetenskapsmän som tror på Gud. Men att någon tror på två olika saker, både Gud och nyttan med skepticism, säger ingenting om de två olika sakernas kompatibilitet, bara något om vår förmåga att hålla olika föreställningar i huvudet. I en 2500 år gammal fabel berättas det om en räv som inte når en klase druvor som hänger på en vinranka. Eftersom druvorna är utom räckhåll intalar sig räven att de är sura, vilket är ett lite bekvämare svar på frågan om varför han inte åt upp dem. Det finns inte några som helst skäl att tro på några gudar eller några övernaturliga väsen eller fenomen, vilket orsakar problem för den gudstroende som ser sig själv som vetenskaplig skeptiker. Självklart är det enklare att hävda att gudstro och skepticism är kompatibelt än att ärligt säga att man tummar på sin skepticism när det kommer till hypoteser som man gillar, till exempel Gud. För om man är skeptiker så håller man inte fast vid dåligt definierade, grundlösa föreställningar som helt saknar förklaringsvärde, såsom Gud.